För helvete! Ska du inte be om ursäkt? Hallå, jag pratar med dig! Jag är ingen jävla våldtäktsman. Nej, stanna då. Stanna. Sluta. Släpp mig. Hej! Vill du något eller? Hallå! Vi snackar med dig, svara! Helt jävla stum alltså. Ooh, chilla! Hej, han hotar mig också. Dra mig inte, jävla bilder! Fan, håller ni på med? Han är en jävla kvinnomisshandlare här alltså. Vad fan, jag skulle inte slagit henne om jag visste att det var en brud. Hej! Vad fan gör du? Släpp han! Släpp henne först! Räm med en flaska och du jävlar kommer att ha ett. Om du inte släpper henne så kommer du ångra det. Vad fan kan du göra saken här? Hej, ta det lugnt nu va? Chilla! Vad fan är det som det här gör? Du var ju för fan bara på väg hem! Svara då! Så, nöjd. Dra. Backa! Lugn, ta det lugnt, vi drar, vi drar! Alltså när du släpper han då, jävlar, kommer du ihåg att du kommer tillbaka hit. Har du långt hem? Nej, jag bor alldeles hemma. Okej, okay, gå hem. Jag behöver min telefon. Hallå, fucking fitta, släpp han! Ta av dig kläderna. Ja, du hörde rätt. Du skämtar. Jag tänker inte ha mina fucking kläder, jävla pervo.
Nej, men om du tar av dig kläderna så kan inte jag skada din polare heller. Snälla, kan inte vi bara få dra? Vi drar direkt, jag svär. Nej, fan inte klar med henne. Alltså. Fuck off, gör som hon säger bara! Men stå inte bara där, skynda! Vad fan nu då? Ta telefon och pys hem. Eller du kan ta med kläderna också. Ska jag ta dem? Oj, för fan, du bara ta dem. Ja, det är lugnt. Lugnt? Ni rånar ju för fan mig. Fattar du hur jävla dyra de här kläderna är, eller? Ja, du går ditåt. Jag vill ha mina kläder. Bara lyfta på henne! Fucking går det, eller? Fortsätt gå!